Då är ni hjärtligt välkomna hit. Mitt namn är Stefan Olsson och det är jag som är chef för Tankesmedjan Fri Värld. Och vi är mycket glada över att kunna ha så många här idag som ska prata om Mats Johanssons bok. Och Mats Johansson är ordförande för Tankesmedjan och också dess grundare. Så, ja. Han är dessutom ledamot för Moderaterna i utrikesutskottet i riksdagen. Men innan vi drar igång så tänkte jag nämna att den här publikationen, boken, som jag nu inte har ett exemplar här du kan vifta med, men det kan Mats. Så. Är en publikation i en serie publikationer som vi på Fri Värld kommer att ge ut under våren och under det här året. Och det första vi gav ut i år, det var en liten skrift som heter Försvara Östersjön, Sveriges roll i NATO-samarbetet. Så man är intresserad av hur ska Östersjönområdet som sådant försvaras. Om man vill ha idéer på det så kan man konsultera denna lilla skrift. Vi har också nu under våren givit ut två stycken intressanta rapporter. En som heter NATO och antiamerikanismen. Är oppositionspartiernas NATO-skepsis en misstro mot USA? Sådana rapport har vi. Och vi har också en rapport som vi nyligen gav ut som handlar om NATO-debatten i Finland. Alla talar om NATO, men inget händer. Debatten om NATO-medlemskap i Finland. De här rapporterna och även den här lilla blå skriften finns nedladdningsbart från vår hemsida, frivarld.se. Och här kan man också registrera sig för att få våra utskick. Och för er som inte känner till Fri Värld sedan tidigare så har vi också ett utrikesmagasin som kommer ut en gång i veckan som heter Fri Värld Magasin. Och man kan även registrera sig för det. Då får man en gång i veckan ett utskick med de artiklar som vi publicerar. En webbtidning fungerar ju så att man förnyar den. Och vi förnyar den varje tisdag. Men vill man ha det där i sin e-postlåda, då måste man alltså gå in på vår hemsida och registrera sig. Men det är en liten ansträngning i sammanhanget. Med oss idag har vi också kommentatorer till Mats bok. Vi har Mikael Odenberg som är generaldirektör för Svenska Kraftnät. Och Jan Nygren som är... det var lite svårt att sätta en titel på honom så att jag bestämde att vi skulle ta titeln mångsysslare. Men han är även känd som före detta minister och före detta statssekreterare i Försvarsdepartementet. Och Mikael är också före detta försvarsminister. Så att det här är en mycket kompetent panel som ska kommentera på Mats bok. Det återstår att höra. Vem var det där? Ja. Författaren. Nu är det så här Mats, att det är ju du själv som har valt den här. Så att... Har du valt? Så hur har du valt? I och med detta, Mats, så börjar vi väl vårt samtal här. Och du får börja med att berätta, vad har du kommit fram, varför skrev du boken och vad har du kommit fram till? Tack, Stefan. Jo, men det är riktigt att jag känner både Jan och Mikael och vet att de är kompetenta. Men man vill ju gärna höja förväntningarna så här lite. Det finns de som säger att jag bara kan tala Ryssland. Det är fel. Jag kan tala Sovjetunionen också. Därför har jag skrivit en bok om både Sovjetunionen och dagens och morgondagens Ryssland. Anledningen till att jag egentligen har gjort det, historien började den 21 augusti 1968. Och de av er som är födda före det datumet vet vad som ägde rum. Och då var jag gymnasist i Sundsvall och tyckte att det här med främmande makts pansarvagnar som går över gränser inte var någon bra idé. I alla fall inte där det ägde rum då. Så att jag blev ju politiskt engagerad. Det var inte den enda anledningen. Det fanns många frågor åren kring 1968 som var goda anledningar att bli politiskt engagerad. Men dåvarande Sovjetunionen och dess ockupation av halva Europa var en av anledningarna. Så det är där egentligen den här boken börjar. Kort innehållsdeklaration, sen ska jag lyfta upp två av huvudpunkterna. Och sen har vi
kommentarer från herrarna och sen har vi lite allmänt samtal. Ja, jag vill ju inte störa Walter. Medan Walter svarar i telefon kan jag passa på att göra reklam för en bok. En bok han har skrivit. Vad bra. Walter har skrivit en liten studie som är tunn. Man ska skriva tunna böcker. Det är mycket fler som läser tunna böcker än tjocka böcker. Walter heter Russian Organized Crime, Recent Trends in the Baltic Sea Region och handlar om en speciell variant av rysk affärsverksamhet som är bra att någon granskar, och Walter har gjort detta. ISDP som vi samarbetar med, Svante Cornells institut, har gett ut det. Kalla kriget 2.0. Ja, som titeln antyder så har det funnits ett tidigare kallt krig, och det känner nästan alla närvarande i lokalen till hur det gick. Jag skriver i början på boken en portalparagraf. Varje rykte om att det kalla kriget har upphört är falskt, men det är ett annat kallt krig än det föregående. Vi i väst vann det första. Hur det ska gå i det andra är ännu oklart. Historien har inte tagit slut. Och sen skriver jag några olika ganska disparata kapitel, kallade essäer. Första kapitlet, hur vi vann det första kalla kriget. Andra kapitlet, så startade det nya kalla kriget, 2.0 alltså. Jag redovisar röster i det nygamla Ryssland, folk som talar om dagens Ryssland. Jag har en ekonomisk analys som är rätt mycket baserad på det Anders Åslunds bok om Jeltsin-åren handlade om vad som växer och inte växer i Ryssland. Det som växer är ju militära utgifterna, det som inte växer är produktiva investeringar i vanlig företagsamhet. Jag skriver ett kapitel ägnar åt ett lönsamt litet krig mitt i Europa. Ja, jag fick invändningen på nätet att Georgien ligger väl inte mitt i Europa heller. Men lönsamt var det i alla fall. Ryssland kunde bryta loss två provinser 2008 utan att det kostade särskilt mycket. Jag skriver ett kapitel om Finland som föregångsland. Jag tycker Finland har de har ett förflutet som gör att de öppet diskuterar saker på ett annat sätt än vi gör i Sverige, och det finns ju flera finska rapporter eller finländska rapporter om NATO som vi har anledning att studera och inte rädas att referera till. Ett kapitel, dags för en ny omvärldsanalys. Boken handlar inte bara om gårdagens och dagens Ryssland utan om morgondagens, och det gör den ju därför att jag vill att läsarna ska fundera på hur ser det ut i vår omvärld 2020 istället för att upprätthålla sig vid hur svenskt försvar såg ut på 50- och 60-talet. Det är också temat för den artikel som finns upptryckt här som jag hade inne i Expressen igår. En hel sida på sidan 4 om hela den här lite fåniga debatten om det finns ett hot från Ryssland eller inte. Det är många av er som har skrivit på det temat i era respektive organ också. Och jag tycker vi ska försöka, vi tittar framåt istället, lite längre fram. Jag har ett kapitel som heter Från Palitkovskaja till Pussy Riot, allt går åt fel håll. Där kan man läsa en annan bok i dagarna utkommen av Stig Fredriksson som är här, som handlar om fallet Khodorkovsky, som förtjänar särskild uppmärksamhet. Men jag går igenom alla de här fallen från mordet på Anna Politkovskaja och framåt. Jag avslutar med ett kapitel som heter om så kallad rysskräck, för det är ju ett av de vanligaste skällsorden i den svenska debatten. Så fort någon säger någonting om Ryssland så är det ett uttryck för rysskräck. Och då ställer jag den enkla frågan, varför talar vi inte om kinesskräck när vi kritiserar det som utvecklingen i Kina, eller kubanskräck när vi talar om det som händer på Kuba. Det är något särskilt med att använda den där etiketten rysskräck, och jag menar att det är ofta ett uttryck för intellektuell lathet. Alltså man stämplar ut, försöker utfula människor i debatten genom att säga att det är ett uttryck för rysskräck. Jag är inte det minsta rädd och känner någon skräck för ryssar. Jag gillar de som går på Drottninggatan. Det är det vanligaste språket man hör i Stockholm nu, så är det ju ryska. Och de är hjärtligt välkomna, tycker jag, alla ryssar som spenderar sina dollar på NK
och köper hus i Djursholm. Och på väg naturligtvis till London där de har sina stora förmögenheter. Det är vad min bok handlar om. Två av huvudpunkterna för den framåtriktade debatten är då punkt ett, att den gamla världen finns inte kvar. Den gamla bipolära första kalla krigets värld. Två stormakter med kärnvapen, relativt stabil i vår del av världen. Den finns inte kvar. Vi ska inte tillbaka till den. Och vi ska inte tillbaka till ett svenskt försvar som var inriktat på den världsbilden. Den nya världen är då multipolär. Kan ju dela in det lite som man vill. Jag räknar med fem poler. Ryssland, USA, Kina, EU. Och ja, det är lite svårt att nämna den femte. Jag kallar det för politisk islam i brist på bättre. Det finns ingen central kommitté riktigt att peka ut där. Fem poler som påverkar det som händer i världen. Och det är då alltså en annan värld än den gamla, det gamla kalla kriget. Det andra är en förändrad styrkebalans då i konsekvens av detta. Och det är i högsta grad dagsaktuellt. 1 mars så trädde den amerikanska nedskärningspolitiken, sequestration, i kraft. Alla detaljer är ju inte riktigt klara på plats. 27 mars ska man fatta beslut igen om nedskärningarna. Jag läste en snabb analys idag från Stratfor som gör bra snabba analyser. Ja, det är mycket detaljer. Jag ska inte förlänga kvällen just med alla detaljer. Men de ska ju skära 500 miljarder dollar i defense spending på 10 år. Lika för alla vapenslag, vilket förefaller ganska primitivt sätt att spara pengar. De har fryst sin försvarsbudget på 2011 års nivåer. Då kan man säga så här, om bara för att ta en detalj ur sammanhanget, att världen går väl inte under för att flottan inte kan skicka ut ett andra hangarfartyg i Persiska gulfen. Det får vi tid att utreda. Jag tror inte att det utbryter något nytt världskrig på grund av just detta. Men det är klart att för oss i Europa och för den svenska försvarsdebatten spelar det roll med den styrkeförändring som kommer att äga rum i ljuset av detta. Och rent konkret, när man reducerar från 4 till 2 brigader i Europa, var visserligen planerat förut, men det blir inte mindre press på det när man ska spara 500 miljarder dollar. Samtidigt som Putin satsar 4 000, 5 000 nya miljarder dollar på det ryska försvaret. Och det är denna ändrade styrkebalans som jag tycker också att vi ska upprätthålla oss vid i en smula i den svenska försvarsdebatten. Därför har jag skrivit den här boken. Min 13:e, jag hoppas inte att det är något ominöst heter det, tror jag, i detta. Nej, kanske inte. Men det är ju så att nu under ditt anförande här säger du att debatten om Ryssland är ett hot och att den är lite löjlig, säger du. Så här. Att det finns ju ingen som tror att Ryssland imorgon attackerar västerut. Och då är det lite löjligt. Men dessutom har du skrivit en bok just om rysk upprustning. Och, så vad är, någon form av hot är det ju ändå, talar du ju ändå om? Jo, men det är på något sätt att blanda bort korten. Alltså den som säger att det ryska hotet ser ut så här bör ju då för trovärdigheten skulle kunna redovisa att den har tillgång till den hemliga ryska försvarsplaneringen. För att på något sätt styrka sin tes. Jag menar ju att det finns ett hot, men inte i första hand mot Sverige utan mot våra baltiska grannar. Det var poängen också i min Expressen-artikel igår, att om man reser i Baltikum och talar med de som vet något i Baltikum, så är det ju Lettland, det är ju den svaga punkten. Av det enkla skälet att det finns många ryssar. Och i den ryska doktrinen så står ju
att varhelst det finns en ryss så finns det också ett ryskt intresse att försvara. Det är en slags blodtontbåden doktrin som Putin har utvecklat. Och det var ju ingen tillfällighet att man delade ut ryska pass i de här republikerna Georgien som man ville avskilja. Detta kan mycket väl äga rum i Lettland också. Och då är det, vi ska kunna svara, menar jag, på den baltiska frågan. Och den baltiska frågan, det är, vad vill Sverige med solidaritetsdeklarationen? Den frågan fick jag första gången 2007 på den estniska ambassaden i denna stad när dåvarande ambassadören frågade just detta. Vi var en samling svenska riksdagspolitiker där. Vad menar ni med solidaritetsdeklarationen? Ja, sa vi som lite troskyldiga svenskar då, att vi gillar er och vi ställer upp för er. Och, ja, så då, fint, kul. Men vad menar ni egentligen? Vad är ni ska rycka ut med? Är det Svea Livgard eller insatsstyrkan? Eller? Det var väl Mikael som egentligen skulle svara på den frågan då. Jag vet inte om du gjorde det någon gång. Men, nej, jag tycker fortfarande vi är skyldiga lite svaret på den där baltiska frågan. Alltså, vad är det vi ska leverera? Så att det är ju en av anledningarna då till att jag också talar om hot, fast jag föredrar att tala om risker. Så att det är Baltikum det gäller. Ja. Men Georgien är ju så att säga redan avklarat. Men det som man får, det tydliga intrycket av att läsa i din bok, det är ju att den ryska statsledningen är sjuk. Den klamrar sig fast. Den gör sig själv rik. Den tål inte opposition. Och den rustar upp. Och man kan inte lita på dem. Det intrycket får man. Men Och då därmed är den på något sätt farlig. Men vilka tänkbara scenarion ser du framför dig när den här ryska statsledningen gör någonting som blir farligt för oss? Ja, alltså jag använder ju inte ordet sjuk, för det tycker jag inte att den är. Det är ett sjukt system. Aktörerna i det sjuka systemet agerar ju inom rationellt. De gör ju det som är rationellt i deras sjuka system. Som ju är ett system som bygger på förtryck. Och jag är av den anledningen också, det är skrivet lite för invärtes bruk. Alltså jag har ju många kollegor i riksdagen som gärna åker på såna här parlamentariker, utbyte. Jag är inte emot att man reser på skattebetalarnas bekostnad. Men man ska också veta vilka man träffar, eller hur, Cecilia Magnusson ska åka på utskottsresa imorgon. Talmansresa. Att de man träffar då som kallar sig parlamentariker är ju inte det. Alltså de är ju inte valda i fria val, i vår mening. Och det är också det Garry Kasparov som ju företräder oppositionen. När man träffar honom så frågar man Garry, vad ska man göra då? Vad kan vi göra som svenskar när vi möter den här organiserade ondskan i det systemet? Så säger han, ja men det är mycket enkelt. Respektera det inte. Betrakta dem inte som legitima företrädare för det ryska folket. För det är de inte. Men på så det är liksom, ja. På vilket sätt blir det här farligt för Sverige? Ja, men det är inte ett stabilt system eftersom det inte är legitimt. Det är dessutom extremt beroende ekonomiskt av oljepriset. Jag tittade på råvarubörsen innan jag gick hit för att se. Det lär finnas två oljesorter. Det framgick av råvarubörsen. Den ena står på $90 fatet och den andra på 110. Så än så länge så, jag vet ju inte till vilket pris den ryska oljan och gasen handlas. Men för det vet väl ingen. Det sköter ju Timchenko i Schweiz. Tillsammans med den svenska generalkonsuln Torbjörn Törnqvist. Grabbarna som stämde Economist för förtal. Är det oberäkneligheten? Ja, alltså ett ekonomiskt politiskt system som bygger på dagsnoteringarna på oljebörsen. Och som dessutom har visat en betydande schizofreni i sin inställning till mänskliga rättigheter. Det är systemet, Stefan, som är sjukt, inte aktörerna i det. Nej. Den råvaruexporten, den ryska ekonomin är ju extremt beroende av detta. Olja och gas framförallt då. Men också instabilt, ja. Ja, men köparna till gasen finns ju huvudsakligen i Tyskland och i Europa. Så att köparna finns i väst.
Så varför ska Ryssland agera som buffligt eller obetänksamt gentemot sina köpare? Mm. Ja, alltså för det första så kommer ju förhoppningsvis denna trafik att upphöra. Om man får tro många av dem som kan någonting om Gazprom så är ju det en koloss på lerfötter som kommer att falla ihop. Jag var i New York och Washington för några veckor sedan och lyssnade på Anders Åslunds profetior. Och Anders är ju lätt tillspetsad i sina analyser. Men detta med skiffergasen förändrar ju hela spelplanen på något sätt. Om världen småningom, alltså detta är ju naturligtvis långa processer. Därmed faller ju fundamentet för den ryska försvarsplaneringen. Då kan man säga att, som jag skriver, pengar till den ryska upprustningen kommer alltid att finnas. Det finns inget tryck i det politiska systemet, pengar till pensioner och sjukvård och bättre skolor och sådär, utan det kommer alltid att finnas pengar till upprustningen. För det är ju den världsbild som Putin säljer till ryssarna. Va? Mm. Med allt mindre framgång, om man får döma av opinionsmätningarna. Men skiffergasen och i vår värld också lite mer kärnkraft, kanske, Mikael, eller så. Det där med att koppla ihop nu elledningen till Baltikum är en väldigt bra idé, tycker jag. Så minskar trycket på de baltiska staterna. Jag satt själv i Fortum Värmes styrelse här i Stockholm innan jag blev invald i riksdagen. Och lyckades då försöka stoppa. Det fanns planer på att leverera rysk gas via Nynäshamn till in i det svenska energinätet. Och vi lyckades övertyga våra finska kollegor om att det var ingen bra utveckling det här. Så att några sådana leveranser hoppas jag inte kommer att äga rum. Uttaget, och Anders Åslund är det som ställer frågan, finns det någon rysk gas att leverera i den här gasledningen som vi ägnade åratal åt att bekämpa, alltså, som jag har något kapitel om också. Jag var den sista dagen i Slite, fria Slite, Sliteburg som vi kallade det. Sen har ju ryssarna byggt om hamnen där för djupgående fartyg, och jag är inte så säker på att de får så stor glädje av det där om det inte finns någon gas att leverera. Så. Nej. Men för att avsluta mina frågor här. Så ska jag ändå ställa en fråga här om rysskräcken då. Även om du, Mats, inte har en sån, så kan man ju kanske gissa att det finns en sån nedärvd i det här landet ändå. Ja, eller i det andra landet. I Finland finns det naturligtvis for a good reason. Ja. Ja. Men för att jag kommer att tänka på en skrift som skrevs ungefär för lite, alltså 100 år sedan nästan exakt, eller den gavs ut 1912, nämligen Sven Hedins Ett varningsord. Den påminner lite grann om din skrift. Ja, tack för den. Tack för den. Jag vet inte. Bra. Skulle vi ha löneförhandling? Förlåt? Var det imorgon vi skulle ha löneförhandling? Ja, exakt. Men jag avslutar min lilla frågeställning här. Inte som att jag påstår att du är en Sven Hedin, men den här är ganska intressant, insåg jag, för att den har också ett så kallat realistiskt perspektiv på den internationella politiken. Det vill säga att det är stormakternas, inte nödvändigtvis stormakternas intentioner som spelar roll, utan kanske deras förmåga och geografiska läge. Så att det här är min personliga gåva till dig, Mats, som tack för att jag har skrivit den här boken. Tack så rart. Då ska jag be att... Ja. Jo, nej, men det är ju inte så konstigt heller om man tänker efter. För jag menar, man kan välja 200 års perspektiv eller 1000 års perspektiv på detta, naturligtvis. Så finns det. Du kan nog hitta äldre svenska analyser också. Va? Och jag menar, fråga Gudrun Persson här i publiken som tillhör de professionella historikerna, gör ju alltid detta. Jämför med alltså, kontinuiteten. Jag har ju valt andra parametrar som jag tar fram, va? Instabiliteten. Men de som är professionella historiker talar ju alltid om kontinuiteten.
det för tsaristiska samhället. Så det är klart att en del av dagens analyser hör ihop med den långa vågen där. Tack. Då ska jag be Jan och Mikael komma fram och ställa er. Varsågoda. Jag vill ha oss här på mitten. Stå i mitten. Ja, i mitten. Jag kan lyssna på. Ja, vi kan göra det. Ja, så jag har. Jaha, Jan. Tackar. Jag förstår ju då, när jag tolkar Mats så handlar det här inte om att krig utbryter inte, utan det är inte det vi pratar om, utan snarare handlar det om makt och inflytande i vårt närområde, och där en sån sak som militära medel är en pusselbit, och att det här snarare handlar om att det är en makt i vårt område som balanseras. Det behövs en motkraft. Hur ser du på den saken? Skulle du också säga att det är så man bör betrakta Ryssland? Ja. Jag tror att det är den typen av tankesätt man kanske måste ha, jag håller på att säga, med eller utan ett Ryssland. Därför att nu tar jag lite av det jag hade tänkt säga lite mer sammanhang, men det spelar mindre roll. Jag tillhör nog de som tror eller tycker att oavsett hur det ser ut i Ryssland idag på det militära området, så finns det goda skäl för en nation, som i det här fallet Sverige, att ha ett starkt försvar. Det är lite oroande att svensk försvarsdebatt alltid tenderar att liksom vara så konjunkturberoende. Och det är inte rimligt att inrätta sina säkerhetspolitiska och försvarspolitiska ansträngningar efter någon sorts 10-års cykler. Jag tillhör de som tycker att ha ett rimligt försvar är nästan lika mycket en fråga om nationell identitet och är en viktig ingrediens i det som du då kan kalla för balansen gentemot omvärlden. Vad är då ett starkt försvar? Ja, det har naturligtvis att göra med vad vi själva då som svenskar, nu hamnar vi i försvarsdebatten fort här, men det var inte mitt fel, Mats, vad vi svenskar tycker, men det är lika viktigt vad omvärlden tycker om våra ansträngningar. Och just nu så pekar väl pilen då fel i båda de här bedömningsgrunderna. Och det är väldigt olyckligt, därför att jag tror att vårt sätt att hantera denna vår nationella identitet eller vår förmåga att stå upp för de värden vi ställer högt, då ingår ju även försvarsansträngningar i det. Om vi inte är beredda att liksom försvara det, så är det klart att det förändrar i någon mening det du kallar för balansen i den omvärld som vi då befinner oss i. Och där spelar som sagt Ryssland för närvarande en mycket, mycket viktig roll. Ja, det gjorde Sovjetunionen också tidigare. Ja, det var ett långt och lite krångligt så. Men jag tycker inte... Det som Mats skriver om Ryssland och Rysslands upprustning är oerhört viktigt. Och det förtjänar förvisso att läsas. Men återigen, om utvecklingen plötsligt skulle av olika skäl ta en annan riktning i Ryssland, så skulle jag nog likväl hävda att det är rimligt att Sverige har en försvarsförmåga som av oss själva och av omvärlden upplevs som rimlig, adekvat, eller hur man nu ska uttrycka det. Och jag vet att det är svårt att mäta. Just nu, och jag säger det igen för andra gången, är vi i ett läge där vi varken i landet eller i omvärlden har en bild av svenska försvars- och säkerhetspolitiska ansträngningar som känns tillfredsställande. Mm. Men vilken tror du, skulle du säga, att den omvärldens syn på Sveriges försvarskapacitet skulle vara nu då? Ja, den är inte särskilt rolig. Det räcker att läsa tidningar, finska tidningar, till och med ryska. Journalister skrattar lite lätt åt oss, och jag tror att västvärlden är lite mer välfostrad, så att den säger en del saker i mindre rum. Men det är ju inte precis någon
någon uppmuntrande bild som förmedlas av det vi förmedlar till omvärlden och det vi gör i Sverige just för tillfället. Mm. Nu sa du också att även om Ryssland slår in på ett annat spår så finns det anledning att se om sitt eget hus. Och, ja. Kan du säga något ytterligare om det? Därför att, ja, men vi har ju tidigare i historien sett allt för tydliga exempel på liksom hur drömmar om den eviga freden förvandlats till sin motsats på väldigt, väldigt kort tid. Och ingen av oss har förmågan att liksom överblicka ens femårsperioden. Och så pass mycket vet vi i alla fall att kapacitet i form av försvarsmateriel har åtminstone en potential att utnyttjas. Och så länge den potentialen finns så är det rimligt att vi också har kapacitet att möta den. Och vi har inte möjligheter med 10 miljoner invånare och en relativt begränsad ekonomi, i alla fall sett internationellt perspektiv, att liksom bygga upp och bygga ner och bygga upp och bygga ner. Det är svårt nog för supermakten att göra det, men vi måste naturligtvis försöka ha något sånär konstant och rimlig nivå på våra försvarsanslag. Det är också en signal till omvärlden som jag tror är viktig. Men det ligger som sagt ett djupare värde i att diskutera nivån på våra säkerhetspolitiska och försvarspolitiska ansträngningar. Jag kallar det för nationell identitet. Men det är en sorts bevis också på att vi är beredda att även på det viset stå upp för de värderingar som vi anser viktiga. Demokrati, yttrandefrihet, mänskliga rättigheter, ja, ni kan dem allihopa. Jag tror att en nedskrivning av försvarsförmåga, om den uppfattas så av omvärlden, ger en liten signal också i de här frågorna, eller kan riskera i alla fall att ge felaktiga signaler i de här frågorna. Mm. Mats kastade ut det här, den så kallade baltiska frågan här. Om jag nu får vara tolka Mats lite grann här, så tänker han sig nog att man ska göra det här. Sverige och Baltikum sitter ihop, och det som är ett problem för Sverige är ett problem för Baltikum och vice versa, och att vi ska lösa det här tillsammans då. Hur ser du på den saken? Ja, ni diskuterade den här lite ensidiga solidaritetsutfästelsen som jag måste säga jag tycker är något av det mest korkade som svensk säkerhetspolitik har presterat. Kan uttrycka mig på det viset nu som jag bara representerar mig själv. Alltså, vi har i alla tider sagt att den typen av överenskommelser eller uttalen, så ska det ske i någon sorts överenskommelse med part, motpart, medpart. Att plötsligt bara kasta ur sig en sån här, jag tyckte Mats beskrev det ganska bra, lite snäll och vänlig ambition, utan att ha tänkt igenom vad betyder det i sak, vad får det för konsekvenser, vad kan vi förvänta oss av dem som vi då faktiskt har sagt att vi ska ställa upp för. Och det är inte bara Baltikum, det är Norge och Danmark, det är Finland, det är Island, för att ta de närmaste. Jag måste säga att jag tycker att detta är ett bottenmärke i svensk säkerhetspolitik. Men är det ett svar nog? Eller ja, jag tycker, det var i alla fall väldigt tydligt. Men alternativ, tycker jag nog, ja, att vi borde försöka hitta överenskommelser med våra nordiska vänner, inklusive Baltikum, absolut. Men det måste ju ske i någon sorts organiserad form i samtal, förhandlingar, diskussioner, så att vi faktiskt får en struktur som alla inblandade parter kan lita på. Annars är ju risken att vi hamnar i de sämsta av världar. Nämligen löften som ges som inte kan uppfyllas. Ja, och etc. Nej, så att visst, det tycker jag nog att vi skulle försöka. En sådan struktur där man lovar saker och ting, det är ju en militär allians. Ja, du får kalla det vad du vill. Man kan kalla det för samarbete. Militär allians, till exempel. Man kan kalla det för militär allians. Man kan, alltså, visst, nu, det är väl en lösning. Men jag tycker väl att det spelar inte så stor roll vad du kallar det för. Det viktigaste är att man hittar former för den typen av samtal. Det finns ju embryon. Jag menar, hela diskussionen mellan de två
försvarsmakterna i Sverige och Norge har ju stora ingredienser av dylikt i sig. Och där det ju har funnits och fanns och finns säkert intresse också från Finlands sida att vara med i samtalen. Och det kan säkert processas på ett sådant sätt att det utvidgas till att omfatta också Baltikum. Mm. Jag tror att det finns ett intresse. Jag menar, amerikanerna håller ju delvis på, orkar inte att hålla upp garden i den här delen av världen. Det är klart att det finns många skäl för att den här typen av samarbete skulle fungera i den här också större geopolitiska strukturen. Så att men det är för lite av sånt idag. Vi har nog med att diskutera våra egna futtiga problem tydligen. Tack. Då sa Mikael, varsågod. Vill du att jag ska stå kvar? Nej, jag sätter mig och lyssnar. Sätt den får du. Ja. Jag tar upp dig sen när det blir dags för ytterligare frågor. Vi fick ju tyvärr aldrig höra Jans kommentar till boken. Nej, men jag tar dem sen. Det kommer vi. Ja. Mikael, jag skulle vilja be dig också kommentera just den här svenska försvarsdebatten lite grann. Därför att du har ju suttit på just försvarsdepartementet och rattat just försvarsfrågor. Men jag undrar, varför är Ryssland som den centralpunkten när vi ska prata om försvarsfrågor? Nu får vi inte höra min kommentar till boken heller. Nej, men det här är en övergång som det heter. Okej. Okay. Ja, men det är väl ganska uppenbart att om man diskuterar säkerhetspolitik och försvarspolitik i Sverige så är den omständigheten att man nära in på knutarna har en stor dominant nation en viktig parameter, och det är klart att det är någonting som man har alla anledning att förhålla sig till, så det finner jag inte särskilt överraskande. Nej. Delar du Mats analys på Ryssland? Nu har du chans att kommentera boken. Jo, jag skulle säga att tack Mats för boken. Nej, men jag tycker att den är väldigt nyttig påminnelse om att det är väldigt mycket i Ryssland som går åt fel håll. Det gäller rättsstatsutveckling, det gäller hela det demokratiska systemet, den ekonomiska maktklick som styr och ställer. På en lång rad områden så lämnar det demokratiska ryska samhället en del i övrigt att önska. Och som alltså också påvisar i boken så är det väldigt många av de här utvecklingslinjerna som går åt fel håll. Samtidigt så kan jag inte påstå att Georgien kom som någon stor överraskning. Jag noterade att då en försvarsministern åberopade detta som ett skäl för att återta en del av de besparingar som var på tapeten när jag var försvarsminister. Men i själva verket så hade ju ingenting grundläggande hänt. Och jag har väldigt svårt att slås av en stor häpnad över att Ryssland har stormaktsambitioner. Mm. Jag har väldigt svårt att bli häpen över att den omständigheten att i detta land inte finns någon demokratisk tradition att det gör sig påmint. Det är klart att Sverige måste förhålla sig till detta i en lång rad olika hänseenden inklusive det säkerhetspolitiska. Samtidigt så tycker jag då också att det är väldigt viktigt att peka på att myntet har två sidor. Mats pekar på den andra sidan, men ganska hastigt. Och med den andra sidan menar jag då det som nämndes här, att Ryssland befinner sig trots allt i en väldigt utsatt position med en ekonomi som är så utpräglat råvarubaserad. Men det är ju också ett land med gigantiskt eftersatta investeringar, hela sin infrastruktur. Allt från vägar och järnvägar till fabriker och oljepipelines. Det är ett land där medellivslängden under många år har sjunkit. Där soldaterna flyr ur kasernerna eller tar livet av sig. Penalism, alkoholism. Alltså detta är ju ett samhälle med gigantiska problem, och den upprustning som sker från en utomordentligt låg nivå. Och den sidan tycker jag också att man måste ha med sig. Så att
Till skillnad från författaren så ser jag inte det som ett stort nederlag att involvera Ryssland i världshandelsorganisationen. Jag tycker att man kan peka på myntets två sidor även när det kommer till den typen av infrastrukturprojekt som representeras av gasledningen Nord Stream. Alltså i grunden så är det fel, menar jag, att bara ensidigt hävda att detta är stolliga europeers och tyskars dumhet som gör att man accepterar att göra sig beroende av ryska leveranser. Beroendet är reciprokt. Det är, går åt båda hållen. Det är också så att handelsförbindelser mellan länder också skapar ömsesidiga beroenden. Det är inte bara så att Europa blir beroende av rysk gas. Det är också så att ryska intressenter blir beroende av europeiska pengar. Så att jag tycker det är viktigt att se, jag tycker det är viktigt att se båda de aspekterna. Och det antyds också förvisso i Mats bok, även om det kanske inte är det som är huvudfokus. Du sa att Georgien kom inte som en överraskning för dig. Det var, jag tror att det kom nog ändå som en överraskning för många. Jo, jag menar ju nu inte det exakta scenariot, men att Ryssland har uttalade stormaktsambitioner, att Ryssland tar möjligheten att flytta fram sina positioner om de har en möjlighet till det, och att de är beredda att vara ganska hårdhänta i sitt allra närmaste närområde. Det är det som inte borde komma som en överraskning för någon. Håller du med också, tolkar du också Mats bok som så att det här handlar inte om att imorgon så kommer de åkandes med stridsvagnar, utan det snarare handlar om att just få balans i området i slags geopolitisk bemärkelse? Ja, alltså jag kan instämma väldigt mycket av det som Jan sa. Och det är klart att varje nation har också en skyldighet att upprätthålla ett försvar för sin nationella identitet och sina gränser. Jag ser inte att dagens utveckling i Ryssland skulle konstituera något militärt hot mot Sverige. Däremot så är det en utveckling som leder till en osäkrare värld. Vilket är illa nog. Och det finns väldigt starka skäl för Europa att utveckla ett gemensamt förhållningssätt gentemot det är Ryssland som har väldigt svårt att gå in i diskussioner med EU. Det finns en sån här rysk perception att man kan aldrig förhandla och träffa uppgörelser med mindre att någon blir en förlorare. Medan de flesta av oss väl har uppfattningen att det faktiskt finns win-win-situationer. Det är väldigt svårt att se det på det sättet utifrån en rysk utgångspunkt. Men det är klart att vi måste förhålla oss till det som händer i Ryssland, och vi kan ju bara gå tillbaka de gångna 100 åren för att se hur svårt det här är. För att liksom ritar man en hotkurva mot Sverige och sen en kurva över status i det svenska försvaret, så kommer man ju märka att vi har ju varit konstant felfasade i 100 år. Ja. Tack. Jag tänkte väl att du också får svara på den så kallade baltiska frågan. Ja. Har vi en skyldighet här att hjälpa? Ja, i vart fall så är väl det verbala uttrycket förmedlar ju onekligen ett sånt budskap. Alltså hur har den här solidaritetsklausulen kommit till? Ja, jag skulle säga att i det där skiftet ifrån den där bipolära världen till den multipolära världen, och vi fortsätter vara alliansfria, och så måste vi hitta ett nytt uttryckssätt i den multipolära värld där den gamla neutralitetsförklaringen har förlorat all mening. Och då väljer man att formulera sig på det här sättet. I händelse av konflikter i vår omvärld så kommer vi inte längre att vara neutrala, utan vi kommer att ta ställning. Men väldigt oklart vad det sen leder till för konsekvenser. Och det är klart att har man inte viljan att upprätthålla en
en rimlig nivå på det nationella försvaret, så blir ju naturligtvis trovärdigheten för att man kan leva upp till sina klausuler, den blir ju noll i omvärlden naturligtvis. Tack. Jan? Mm-hmm. Nu får jag svara på vad han tycker om boken. Mats, skulle du vilja kommentera? Nej, men... Mats, är det någonting av det här som du direkt känner att, att herrarna har missförstått? Eller? Nej, jag tycker de har gjort skäl för arvodet. Som är mycket lågt. Det var en överraskning. Ja. Nej, jag är mest nyfiken på att höra hur Socialdemokraterna ställer sig till hela problematiken. Alltså. Men det är ju inte Jan representant för, det får vi ta på ett annat seminarium. Men... Jan är ju nog inte företrädare för Socialdemokraterna. Nej, han är intressant, på, det sättet. Han är intressant på det sättet att han har sålt flygplan till Norge. Jag har försökt. Det gick inte så bra. Men å andra sidan, Jan, kan jag trösta med att när jag var i Amerika senast så fick jag det bestämda intrycket av att de flygplan som Norge har köpt kommer inte att tillverkas. Nej. Så det kanske är chansen igen, vet du? Ja, det där är svårt att förhålla sig till. Skadeglädje är inget som man ska visa öppet. Så jag beklagar naturligtvis det, och Norges vägnar självklart. Får jag bara säga två saker till då innan vi... Absolut. Alltså, jag har skrivit ner... Du kan få den sen. Den Nej, men läs upp. Nej, jag tror att det finns ju... nu talar vi väldigt mycket om den säkerhetspolitiska och försvarspolitiska bilden, och det är väl... ungefär som här sägs att den bilden tycker jag, den känner jag mig rätt förtrogen med, och den är viktig, och den ska vi ha koll på. Men lika viktig och kanske ännu viktigare är ju det som står i boken om mänskliga rättigheter, om demokrati, om övergreppen i Ryssland. Förfärligt. Och det tycker jag är minst lika viktigt att Mats lyfter fram. Det är ju nästan, tycker jag, trots allt ännu mer, om det är något som ändå är förvånande, så är det att ur detta tidigare kommunistiska samhälle växer någonting som är nästan lika illa i det avseendet. Och det är möjligt att det har andra historiska rötter, men det är värt liksom att lyfta fram. Jag ska nöja mig med det. Jag tror det är väldigt, jag skriver här i mina lilla små kommentarer att det är väldigt bra om fler läser boken. Men jag avslutade då så här. Jag sa, det finns 140 källhänvisningar och 40 litteraturhänvisningar. Det är ju ett fantastiskt jobb som är nedlagt på 122 sidor. Jag menar det. Det är svårt att argumentera emot ens en enda sak i den. Tyvärr, får man väl säga. Det är väldigt påtagligt. Men och boken slår liksom fast på sidan 1 att Ryssland både är och har problem. Och sen bevisas det elegant och med spets på de andra 100 resterande 121 sidorna. Bra. Men jag har ett önskemål så här då, och det är att till Mats och möjligen också till Frivärd, och det är att skriv gärna en bok till, Mats, nummer 14. Där du och även kanske andra funderar lite kring vad gör vi nu då åt detta? Vad är svaret från Sverige som nation, från Norden, Europa, på det vi ser hända i Ryssland? Och jag tänker faktiskt då på upprustningen, men kanske framförallt ändå på det som sker på demokrati, eller bristen på demokrati, övergreppen, allt detta som sker mitt framför ögonen på oss, som rapporteras dagligen i media numera, faktiskt numera, viktigt att säga. Och jag skrev då att skriv gärna en sån bok, och gärna med försök att hitta metoder, lösningar, det låter så pretentiöst, men funderingar, tankar kring det. Och även försvaret kan naturligtvis få lite goda råd i en sån bok, eller säkerhetspolitikerna i Sverige. Men det är ju bråttom, därför att det händer väldigt mycket och väldigt snabbt, och det är väldigt illa på MR-fronten
i Ryssland. Och det är oerhört oroande. Kombinerat naturligtvis då med den militära upprustning som ändå sker. Även om den kanske är mindre förvånande än, för mig i alla fall, än det andra som sker i Sovjetunionen, eller i Ryssland. Sovjetunionen. Freudiansk felsägning. Ja. Mats, vill du kommentera det? Ja, absolut. Tack för de vänliga orden, både Jan och Mikael. Nu är det ju så att det finns en ohygglig kompetens här i publiken. Så vi nu ska avsluta här för att lämna ordet fritt. Men bara kort, vad bör göras? Klassisk fråga. Ja, en sak som bör göras tycker jag, och jag kan svara på Mikael, tog också upp där. Jag är lite kritisk mot det här ryska medlemskapet i WTO på det skäl, den grunden att det blev så att säga belöningen. Först invaderade man Georgien och så fick man massa skit för det och sen fick man komma med i WTO. Ja, men då krävs ju också att WTO och omvärlden tillämpar de regler och principer som gäller för alltså reciprocitet då. Va? Om man agerar som den ryska regimen gör mot utländska företag, stjäl utländska företags egendomar, förföljer denna Magnitsky alltså, som ju är ett fall som jag har engagerat mig i, så måste det leda till någonting. Och det kommer det inte göra om allting fortsätter som tidigare. Så om man däremot utnyttjar nu det ryska medlemskapet i WTO till att ställa från omgivningen frågor vad gäller den ryska företagsamheten och säger att en konstruktion som Gazprom kan man inte acceptera. Vi kan inte ha ett Gazprom som uppträder som vi gör, som en galen elefant på marknaden. Så att reciprocitet, och då ska jag säga att vad bör göras? Ja, det här tillbaks till utgångspunkten, det här med containment var inte så dumt. Alltså, att försöka stänga in det illegitima Ryssland där det är illegitimt och instabilt. Och istället öppna naturligtvis för vanliga ryssar att röra sig och även äga saker. Har inget emot. Men det är ett svar på frågan vad bör göras. Och sen att politiker som åker till Ryssland inte legitimerar förtryckarna i onödan, utan ställer kritiska frågor. Och det innefattar också ett utökat samarbete, till exempel. Vi hade Litauens talmansdelegation på besök i riksdagen idag och andra har träffat litauerna idag. Att vi anstränger oss extra att tillvarata de baltiska intressena i det internationella spelet på det sättet att vi talar om vikten av nordiskt samarbete, av norra Europas sammanhållning i olika typer av frågor för att hålla ihop norra Europa mot intressen öster och söderifrån. Och vi bygger en elledning till Litauen. Vi bygger en elledning till Litauen. Införliva en framväxande baltisk elmarknad med den nordiska europeiska. Det är mycket bra. Både Estland och Litauen är idag delägare i den nordiska elbörsen. Kanske inte alla som är medvetna om. Lettland är på väg. Då så, tack så mycket. Vi är rörande eniga om att vi är oroliga över utvecklingen i Ryssland. Men som sagt, nu har vi en extremt kompetent publik här. Och vi har också en mikrofon. Och då delar vi ut den till dig som sitter här. Och, ja, alltså, presentera er gärna och prata i mikrofonen och fatta er kort. Vi spelar in det här så att man bör prata i mikrofonen. Och gärna korta frågor och inte långa föredrag. Jag heter Magnus Haglund. Jag var marinattaché i Moskva 92-95. Jag tycker att jag vet någonting om Ryssland och om ryssarna. Finns det någonstans det finns rysskräck så är det inte i Sverige. Det finns i Ryssland. Ryssarna är rädda för sig själva. Det var den stora grejen man kunde ta med sig hem. Men det var ingen som ville lyssna på det i Sverige. För att de är rädda för ett sönderfall. Och när jag kom hem 95 så var det ganska nära förestående att det skulle inträffa sådana saker. De är alltså rysskräcken finns där och det ska vi titta på. Ett annat perspektiv som jag vill lämna också. Vem vann kalla kriget? Det var inte väst. Ojo. Nej, det var öst som gjorde det. För folket i öst är fria ifrån kommunismen. Ja, men de tillhör det var den stora vinsten. De tillhör väst. Nej, men det är den stora vinsten. Det här trasslet med väst och Sverige var med på den sidan eller inte. Det är en liten sak i sammanhanget. Den stora grejen är ju att öst, folket i öst slapp kommunismen.
Och den ryska demokratin talar man om att den har blivit sämre. Jag kan tala om att den var betydligt sämre under kommunisttiden. Och den har blivit lite bättre, även om tendenserna just nu inte är så särskilt bra. Vilken var din fråga, Magnus? Jag vill lägga till ett perspektiv. Får jag göra det? Ja, får jag göra det. Då tackar vi så mycket för det. Och sen har vi Bo Hugemark. Jag tänker nog inte heller komma med en fråga, utan kanske kanske ge några svar. Mikael tog upp var solidaritetsförklaringen egentligen kom ifrån, och Jan tyckte att den var idiotisk. Jag kan säga att jag vet var den kom ifrån. Jag har, det här är utvecklat i den studie som Krigsvetenskapsakademin gjorde om solidaritetsförklaring. Det är tre trådar som knutits samman till den här. Det ena är att vi alltid har varit beroende av hjälp utifrån. Och när det här blev så tydligt, så var man tvungen att på något sätt uttrycka det i någonting, eftersom man inte vågade ta sig till NATO-utvidgning. Det andra är Lissabonfördragets solidaritetsförklaring. Det tredje är den politik som Bildt startade i början av 90-talet med solidaritet med Baltikum och efterhand växande stöd till Baltikum. Och det här har gått då samman i solidaritetsförklaringen. Men det är ett surrogat för NATO-anslutningen. Och i den här studien som jag visade, där har Karl Isneritniks gått igenom vad vi kan göra med militära styrkor. Och det är väl lite si och så, men det går att göra en del. Och vi tar också upp vad som behövs ytterligare. Det behövs förberedelser, det gör vi inte. Det behövs folklig förankring, det gör vi inte. Och där ligger vi nu. Och därför är solidaritetsförklaring kanske inte så mycket att lita på just nu. En sak till. Det talas om balans. Om geopolitisk balans. Det är också fråga om en avskräckningsbalans. För att, som Mats sa, de baltiska staterna känner sig hotade, särskilt efter Georgien. Och då har man börjat genomföra contingency planning från NATO och genomföra övningar. Och dessa två komponenter ska avskräcka Ryssland för eventuella idéer om någonting i en okänd situation. Men från och med 2008 och framöver, alltså dagsläget handlar om, där finns det en svag länk, och det är det svenska försvaret, eftersom det inte går att genomföra förstärkningar till Baltikum om till exempel Gotland tas. Tack så mycket. Och det här var inte heller en fråga då, utan ett tillägg. Så men den här publiken kommer du få jävligt svårt att få några frågor. Ja, det verkar som det. Sen har vi precis snett bakom dig, Katarina Edman. Där. Jag heter Ingmar Myberg och är redaktör. Jag tycker att Mats inledde med ett praktfullt självmål när han sa att pansarvagnar som går över gränser inte är någon bra idé. Och sen börjar han tala om Georgien i boken gång på gång på gång. Nu är det så att både OSSE, som idag är en underavdelning av säkerhetsrådet, och EU har gjort omfattande undersökningar av vad som hände den 7 augusti 2008. Och båda kommer fram till att det faktiskt var Georgien som oprovocerat, plötsligt, utan vidare, överföll Sydossetien, gick in med pansar. Vagnar sköt med grovt artilleri, gradraketer och mycket annat på bostadshus och allt vad som rörde sig. Och det konstaterar att det är en stor EU-utredning som, har jag rätt? Nej, det har du inte, men fortsätt. Vad var din fråga? Jag fattar inte. Och att sen säga att det var ett lönsamt krig av Ryssland som lyckades få de här att bryta sig loss tyder på en total historielöshet. De här två små republikerna hamnade ihop med Georgien på grund av Stalin, när han buntade ihop dem. Och de tyckte inte om sällskapet under alla år. Så när Sovjetunionen upphörde, då försökte de bryta sig ut. Och det var ett krig som de klarade sig helskinade ur. Och sen dess har det funnits fredsbevarande styrkor både i Sydossetien och i Abkhazien. Ja, du har ju nu det. Jag ska svara där, på din fråga. Det där saknar jag i boken faktiskt. Och det var alltså helt klart och entydigt inte Ryssland som överföll Georgien, utan Georgien som överföll Sydossetien och därmed indirekt
Ryssland. Och Medvedev har satt med något tillfälle. Han trodde det var något skoj när de ringer och säger att nu har Georgien anfallit oss. Tack för, det, tack för din fråga här. Då ska vi, det här är en intressant fråga. Min fråga har inte kommit till. Frågan är, hur kan du gång på gång i boken påstå att ryssarna anföll Georgien när det var precis tvärtom? Ja, jag litar ju alltså på den beskrivning Vladimir Putin har gett av hur det gick till, va? Dessutom, du har läst en schweizisk dams rapport. Hon hade ju lite otur att Putin själv gick ut och dementerade den rapporten. Jag vet att du tycker så. Du har precis framfört den officiella ryska synen på det här kriget. Och det vet jag att du gör. Du och jag har ju diskuterat offentligt redan på 80-talet. Så att jag vet var du står någonstans. Men jag har ju skrivit min bok, så får du skriva din bok. Det intressanta med det här är ju då, man läser de 20 andra studierna som du inte refererar till, så finns det ju en rysk generalstabsplanering, invasionsschemat dag för dag, det vi ska göra i Georgien, som sattes i stånd 2004 på uppdrag av Putin. Och man kan läsa till exempel Ed Lucas bok om Edward Lucas, Economist, som har skrivit en bok som heter Deception, som jag tror kommer att ges ut på svenska inom kort, som redogör för hela det andra scenariot, alltså hur ryssarna planerar. Och det är därför kanske Mikael säger att det kommer inte som någon överraskning, den här ryska invasionen och lossbrytningen. Mikael och Jan, nu ser ni på den här saken. Alltså Georgienkriget pratar vi ju faktiskt inte så mycket om nu, men det är ju så att konflikten är ju fortfarande inte löst. Mikael? Ja, jag vet inte om det är så meningsfullt. Jag skulle nog säga att Saakashvili ställde till det en del. Ja, men det hindrar inte att det Ryssland sen gjorde inte står i överensstämmelse med folkrätten. Nej, och nu har vi också en konflikt som inte är löst fortfarande. Så är det. Jan? Vad är det vi försöker bevisa? Är det Rysslands ondhet eller godhet eller Georgiens misstag? Ja, alltså vi kan ju hålla på här ett tag till. Det intressanta för mig är i alla fall att Sverige lever granne med en av världens supermakter, och det var någon här förut som sa att det finns en sorts naiv rosenkindad uppfattning i Sverige om att supermakter gör allt möjligt jävelskap på alla andra ställen på sina bakgårdar. Men inte just här, på den svenska delen av bakgården. Och det är något konstigt. Det var ubåtskränkningarna, som jag ju, några av er säkert känner igen, var ju lite av samma debatt. Jag tillhörde väl de som aldrig trodde på de här horderna av ubåtar över Östersjön. Men det är klart att Sovjetunionen kränkte svenskt vatten. Varför skulle de inte göra det? Det är klart. Och det är väl detta som borde vara utgångspunkten åtminstone för vår debatt då, om hur ska vi förhålla oss till den supermakt som vi faktiskt lever granne med. Och som våldför sig på det fria ordet, som struntar i vad internationella europeiska och andra institutioner säger om övergreppen. Är det inte ändå en signal om att vi kanske ändå, även om jag då tycker att vi bör ha en rimligt försvar- och säkerhetspolitik oavsett nivån på försvaret, så på det ryska försvaret, så är det ändå en signal som jag tror vi sa i framtiden, att vi kanske ska ta oss samman lite och visa omvärlden att vi ändå är beredda på att någonting skulle kunna hända. Det är inte alldeles otroligt, oavsett vem det var som klev in först i Georgien. Tack, så har vi en fråga här. Ja. Leif Windhoek från Krigsvetenskapsakademin. Jag vill ge er chansen att just svara på ett par saker. Och i förlängningen av faktiskt det Jan slutade med här. Om vi tar bokrubriken, så ser vi den som en förlängning av det kalla kriget och situationen nu. Och det utgår underförstått ifrån att vi har en stormakt bredvid oss som är omnipotent. Men om det inte är så,
om problemet i själva verket delvis beror på att de har ingen ordning på det hela. Vi har fått ett Mexiko bredvid oss där styrkor i mellannivå kör sitt eget race. Vad drar vi då för slutsatser för den säkerhetspolitik vi behöver? Det kanske inte i första hand en fråga om att vi skulle råka ut för en stor invasion. Utan det är att den ryska maffian finner att Dummersveden är ett jättefint område att tjäna pengar på. Och som Jan var inne på, när man kränker de mänskliga rättigheterna och liknande, är det därför att man är indifferent och säger att det där är inte intressant för staten. Vi håller i ordning på de stora grejerna och sen får de där andra bovarna köra sitt eget lilla lopp. Och då blir frågan till er allihopa: vad ska vi ha för politik i det sammanhanget för att möta det här? Därför att vi vill ju inte att det svenska samhället ska torpederas vare sig av en rysk invasionsstyrka eller ryska kriminella. Det är en bra fråga. Rysk infiltration, har vi en sån i landet? Mats? Nej, jag har någon formulering i boken av typen att det är inte i första hand de ryska stridsvagnarna vi ska vara rädda för, utan det är det ryska kapitalet. Den har jag inte bara kommit på alldeles själv, utan det baseras ju delvis på en av de studier som FOI, Totalförsvarets forskningsinstitut, har gjort om hur det ryska kapitalet rör sig över gränserna och skapar instabilitet. Och, ja, den tål att funderas på. Jag har inga bra svar. Jag är inte expert på detta, men det finns de som är det. Och, det är också en av anledningarna till att jag skriver en bok överhuvudtaget, som är en ganska plågsam process i sig. Va? Det är ju att det som står i min bok, det vet alla ni redan. Det som står i den. Men den är inte skriven för er, utan den är ju skriven för till exempel en yngre publik som inte vet vad Sovjetunionen och muren och allt det där var. Va? Så att det finns ett didaktiskt folkbildande drag i detta. Och, bidrar gärna till att lyfta fram den expertis som finns här i salen, och flera av er är citerade också i boken. Va? Så att, och det är ett generellt problem att människor som vet för mycket ibland har svårt att berätta det för folk som vet för lite. Och då behöver man sådana som mig som skriver mitt emellan. Ja. Jo, Mats har ju då lämnat en liten pusselbit till svaret. Jag tror faktiskt att Gotland är också en del av svaret. Det är inte klokt att lämna en del av Sverige oförsvarat. Och när man då äntligen bestämmer sig för att göra något åt Gotland, då sätter man dit x antal stridsvagnar utan bemanning. Det finns fortfarande, så vitt jag vet, inte någon lagerbyggnad så att man kan förvara dem. Och så blir detta en visa, nästan en större visa i omvärlden, för man är väl medveten om vad vi gör. Så om vi nu ändå gör något, så kanske vi skulle försöka att göra det lilla vi gör något mer helhjärtat. Till exempel att se till att det finns bemanning, kanske något fler. Det betyder kanske i stridseffekt egentligen ingenting. Men i signaleffekt betyder det enormt mycket. Jag tillhörde dem, bara för att ta ett exempel, det som tyckte att vi skulle säga ja till gasledningen. Men jag tyckte samtidigt då att ett ja skulle omgärdas av kraftfulla krav på medverkan från svensk sida. Både vad gäller bevakning, byggande, kort sagt allting. Vad händer? Vi säger nej. Med hänvisning till miljöskäl, vänder ryggen till, hoppas att någon internationell struktur ska liksom se till att den här gasledningen inte byggs. Och så byggs den likväl, och vi har inte det minsta lilla insyn i vad som sker i den där gasledningen runt den. Möjligen vet vi nu då att det inte kommer att gå någon gas i den, och det kan ju möjligen vara av visst intresse. Fel igen. Ja. Vi skulle kunna lära då av den typen av misstag. Och möjligen vara lite mer proaktiva. Tack så mycket. Tycker jag. Ja. Alla i det här rummet tillhör ju generationer som är uppväxta med det kalla kriget och med Sovjetunionen. Jag tycker ju snarare man kan se på Ryssland som att nu fortsätter tsardömet. Nu har tsar Putin efter tre tidigare tsarer efter ett 70-årigt mellanspel som kallades Sovjetunionen. Tack, då har vi Jan Leijonhielm. Tack för det.
rätta FOI, eller hur? Ja, det stämmer bra. Som så många andra. Det gläder mig särskilt att jag har läst och förstått väldigt många FOI-skrifter. Ja, förlåt. Okej. Okay. Det är glädjande att du använder FOI, denna mycket väldokumenterade skrift. Och jag tycker att det är en alldeles utmärkt sammanfattning av läget i Ryssland, inte minst på det demokratiska området. Jag skulle vilja betona det som har varit uppe lite grann, det här att vi ser lite ensidigt på det vi kallar militära hot. Alltså det, jag tror att det viktigare, betydligt viktigare är att få fram en rimlig syn på alltså icke-militära hoten och själva den ryska utvecklingen mot en alltså avtagande demokrati och en auktoritär på, i vissa avseenden till och med på väg att bli en totalitär stat. Så att det är det ena, alltså det här med informationskrigföring till exempel är, tror jag, det stora hotet. Jag får gärna säga emot mig där. Ubåtar och så kommer vi att få se. Och jag beklagar, Jana, att du inte nådde så de rapporter som vi skrev under din tid om ryska sjömän som låg utanför den östsvenska kusten i ett antal ubåtsintrång. Men det är alldeles för sent. Vänta. Jo, det gjorde jag visst. Förlåt? Jag har aldrig förnekat den typen av intrång. Alltså, nej, okay. Nej, tvärtom. Ja. Jag sa, jag har varit kritisk mot denna beskrivning av horder av miniubåtar till över Östersjön. Därmed ja, så okay. Jag tillhör de som envist har hävdat mot många andra i min då tidigare närhet att det är naivt att tro att svenska vatten inte har kränkts av ryska ubåtar. Okej, förlåt mig. Har jag uttryckt mig klart? Ja, det kan bekräftas av tidningsartiklar med mera från den tiden. Okej. Ja. Men jag skulle vilja ställa en fråga som är lite mer principiell art. Och det är alltså det här med hotbilder och att läsa fienden. Alltså därför att du talar ju väldigt mycket egentligen om förmåga och den ryska militära förmågan då, som kommer att öka. Även om det inte ökar lika mycket som de vill, så kommer det öka väsentligt fram till 2020. Och då är det fråga om det här med intentioner, och jag tror att det är naturligtvis ett problem, ett stort problem. Alltså det går inte att utläsa exakta intentioner. Ja. Men genom att lägga ihop faktorer som övningsverksamhet, militärdoktriner, utbildning, typ av vapenanskaffning, så kommer det fram till en krigsmakt som är betydligt mer offensiv och, vågar jag påstå, alltså en utbildning och en övningsverksamhet som väldigt mycket ligger kvar i ett gamla kalla kriget-tänk. Detta är min bild, men jag skulle gärna vilja höra era kommentarer till det här. Den frågan har vi direkt. Får jag bara säga, äras den som äras bör. Den skrift jag refererade till från FOI heter Ryskt ekonomiskt inflytande i de baltiska staterna. Säkerhetspolitiska konsekvenser, skriven av Thomas Malmlöv 2010. Och det var en dörröppnare eller fönster tankeväckare. Och när jag då fick in en helsida dessutom i Dagens Nyheter, vilket inte är det enklaste här i världen, så förstod jag ju att den redaktionen hade i alla fall gjort bedömningen att det här var något som var lite nytt att berätta också för läsarna. Va? Och det är mer sånt vi behöver, och det är därför med särskild tillfredsställelse jag ser nu på Mikael Holmström här och hans folkbildning här om svenska NATO-samarbetet. Det är mer sånt vi behöver i debatten. Så att FOI har gjort ett bra jobb, men det gäller att få ut också att politiker som sitter i riksdagen också vågar använda de här rapporterna. Jag har haft mycket nytta av, för att honorera någon annan, Robert Larsson, en av Sveriges ledande energiexperter, som har skrivit en tjock tegelsten om rysk energimakt. Värd att studera, oavsett vad vi tror om framtiden för oljepriser och gas och sådär. Så. Det finns mycket att hjälpa till att lyfta fram. Nu ställer jag en fråga här. Om man lägger samman militärdoktrin, övningsverksamhet, upprustning, uttalanden från olika ledande figurer, där, så kanske man får en uppfattning om att någon slags intention finns här. Finns det en sån? Alltså, det är synd att man återigen ska behöva påpeka att Ryssland strävar fortsatt efter att vara en av världens två, tre supermakter. Det är klart det finns en ambition. Uttalad, om det är för internt bruk, vilket Mats beskriver också, eller av andra skäl, det kan vi liksom lämna därhän. Den är klart uttalad. Absolut. Surprise, surprise.
Nej, men det blir... Jo, till Jan vill jag gärna säga också att det är bra att utgå från att de böcker ni skriver inte läses. Alltså det tror jag är en klok utgångspunkt. För, ja, alltså satt man i försvarsdepartementet så läste man nog det som man... Men generellt sett så tror jag du ska vara klar över att det är ett jättejobb att nå ut med den typen av information, litteratur som FOI och andra gör. Så det jag förstår din utgångspunkt. Och den får man jobba med hårt. Ja. Jag tänkte faktiskt att tillfället är att ställa en fråga till Jan som ju har forskat på Ryssland under väldigt lång tid. Det är ju så att den och med inriktning just på rysk ekonomi, tror du att den ryska ekonomin klarar av den här upprustningen? Tillbaka, eller det är jag inte helt säker på. Det hänger ju, som vi tidigare konstaterat, väldigt mycket ihop med råvarupriser. Men går de ner så kommer det bli problem. Problemet är väl ännu större i och med att man kommer att framhärda i den här rustningen. Alltså det Putin har sagt vid upprepade tillfällen, även den avgångna avfockade försvarsministern har sagt att den här upprustningen ska fullföljas och investeringar göras. Även om Putin faktiskt baxnade något själv när han fick se den slutgiltiga siffran. Och eftersom vi kan lätt konstatera att den kommer säkert att svälla och bli betydligt större och en väldigt stor del försvinner korruptionen, så är det inte väl använda pengar. Men lik förbaskat så är de på den vägen, och det finns naturligtvis en risk för att man, liksom Sovjetunionen, alltså mer eller mindre rustar ihjäl sig. En vacklande eller en råvarubaserad ekonomi kan inte i längden klara det här om det inte går väldigt bra. Produktivitet, allt detta är mycket lågt, och jag misstänker att Anders i Washington bekräftade det här. Alltså, moderniseringen saknas i stora drag. Korruptionen är för stor. Tack. Då lämnar vi mikrofonen till Karlis. Karlis Nöretnik heter jag. Jag tänkte be Mats ägna sig lite åt tankeläsning. Vi har ju beskrivit, eller många har gjort det ryska mindsetet här med stormaktsambitioner. Och när man från rysk horisont, alltså vi säger med Putins ögon eller Ragosins ögon, tittar på Amerikas omprioritering bort från Europa i väg till Asien med det man kommer att ha kvar, för försvarsmakten där blir ju mindre dessutom. Nedrustningen, den mycket påtagliga nedrustningen i Tyskland, Storbritannien, Frankrike. Om man då sitter där i Moskva och tittar på vad som pågår, kan man då eventuellt drabbas av tanken att ja, men de här NATO och USA, det ser ju inte ut som om de varken har viljan och förmågan att försvara Baltikum om så skulle behövas. Eller bara en vildsint illasinnad gissning från min sida. Ja, det är en intressant fråga. Jag kan svara på lite olika sätt. Jag börjar i den amerikanska ändan. Eftersom jag var i Washington både före valet och efter valet. Och det alla säger som är väldigt tydligt, det är följande. I kort sammanfattning. Vill ni europeer inte betala för ett eget försvar, så inte tänker vi amerikanska skattebetalare göra det. Och då är ju problemet att NATO redan till, vad är det, 75%, 2/3 eller 3/4 är finansierat av USA. Och nu ska man spara 500 miljarder och dessutom vända sig åt Asien. Och precis som Carl säger, om man tittar på, påpekade ju Anders Fogh Rasmussen förra året att alla EU-stater gör ju ungefär som Sverige, halverar sina försvarskostnader. EU har sparat in ett helt tyskt försvar, vad det nu är, i utgifter. Och då inställer sig ju frågan, om inte vi själva vill betala vad det kostar att försvara oss, vem ska då göra det? Och det är klart att man noterar detta i Ryssland. Jag tror också, apropå kränkningar, att de pågår ju i gammal vanlig skala. Jag får det intrycket när jag talar med folk som vet något om detta, att både under vattnet och i luften så är den gamla kränkningstrafiken igång. Jag var själv på Island i samband med ett nordiskt rådsmöte, och vi hade stridsledningscentralen i realtid visade radarbilderna över luft
luftövervakning och det som pågick under ytan, och det var deras sammanfattning var business as usual. Så att det är en trafik som har återupptagits. Och ska vi då lita på sjunkande olje- och gaspriser? Ska vi lita på att det är väldigt rostiga båtar ryssarna har? Eller ska vi liksom tänka självständigt på hur vi ska se på framtiden? Intentioner, det är svårt att uttala sig om intentionerna ändå. Men det räcker ju för min del som ansvarig politiker att läsa innantill det som finns att läsa i öppna källor. Hur ryssarna tänker på Baltikum som en del av det gamla väldet. Till skillnad från Georgien och Centralasien. Jag ser den skillnaden i alla fall i den ryska synen. Sen får man väl ha någon slags rabattänkande. En del, väsentlig del av desinformation, propaganda, går ut på att skrämma motståndaren, fienden, västvärlden. Så det är klart att, men även bort diskonterat för detta, att vi utsätts för ett mycket rysk skrämselpropaganda, som när Makarov åker till och håller föredrag i Helsingfors och visar kartor där både Finland och Sverige ingår i den ryska sfären. Även diskonterat detta, så det är klart att de tänker på Baltikum som en del av det gamla väldet. Och det är väl det som är balternas problem. Mm. Ska vi göra så att ni kommer både ni också kommenterar den här frågan, och sen så avrundar vi, för att vi har två frågor till och sen så avrundar vi, så tänker jag. Jag skulle säga vi är inte alls där. Men man kan inte utesluta att vi kommer dit. Alltså, man börjar ha klart för sig ifrån vilken utomordentligt låg nivå som den här ryska upprustningen sker ifrån. Den ryska krigsmakten är inte i någon särskilt bra skick. Och väldigt mycket av rysk uppmärksamhet riktas idag också söderut. Mot de muslimska före detta sovjetrepublikerna söderut. Men däremot så är det naturligtvis så, om man uttrycker det i mer generella termer, att stater kan inte sänka garden hur långt som helst utan att man till slut kommer till en nivå där det kan vara provocerande. Och där befinner vi oss inte idag, men visst finns det perspektivet. Mm. Jan? Nej, jag tror ju, det kan mycket väl finnas sådana ambitioner då när det gäller Baltikum, men jag tror nog att det i nuläget snarare handlar om Ryssland som stormakt eller supermakt. Det är en ganska rimlig slutsats av Kreml att efter viss villevalla och mycket diskussioner om en försvarsmakt som är under isen, att man faktiskt upprustar. Det är lite svårt också att anklaga dem i någon sorts moralisk mening för det. Vi kan tycka illa om det. Men faktum är ju att de gör väl det som förväntas av en supermakt. De har en del bekymmer åt det håll som Mikael pekade på. Det är kombinationen som gör mig så orolig. Jag återvänder till det här med MR och demokrati och övergreppen och möjligen då bristen på kontroll. Vet vi egentligen, är vi säkra på att vi vet vad som faktiskt så småningom kan komma att hända i Ryssland? Det är ett jätte... Och det kanske, jag menar, möta det militära hotet, där råder vi då i alla fall i någon mening över själva, om jag får använda det uttrycket. Vi kan parera genom att vidta åtgärder. Det här med demokrati och mänskliga rättigheter, det är en mer komplex fråga och kräver mer av tankeverksamhet. Hur bär man sig åt för att hantera? Det är svårt liksom att anklaga Ryssland för att upprusta, även om vi kan tycka att det är illa. Men att de bär sig åt som svinpälsar gentemot det fria ordet, journalister, andra människorättskämpar, om man får använda det uttrycket, det är oförlåtligt och det måste hanteras på något sätt. Tack, då ska vi ta de två sista frågorna. Vi har på femte raden här med den mycket fina blå och gulrandiga slipsen. Och sen så har vi Stefan Grundin, precis tvärs över gången. Viktor Fallinit, jag är reservofficer liksom Mikael i amfibiekåren. Den ekonomiska brottsligheten i Lettland är väldigt stor. Vad händer, eller vad tror du om risken för att Ryssland med legala pengar och illegala pengar
tar över landet. Alltså en asymmetrisk krigföring, om man genom omröstning, kanske till och med demokratiskt, begär utträde ur NATO. Och det är en fråga till Mikael i samarbete som du har då. Jag har nog inte erfarenhet av att det är illegalt på regeringsnivå, men på kommunal nivå i alla städer så är det ju helt hopplöst. Så vad är risken för att vi får en avfällning i Baltikum? Hur ska vi ställa oss till det? Eller vad är risken rättare sagt? Hur vi ställer oss till det? Det får väl andra avgöra. Och så tar vi sista frågan här. Varsågod. Jo, när Jan pratade om att man skickar en signal genom att bemanna stridsvagnar på Gotland, så kanske man skulle fundera på en ny svensk försvarsdoktrin på latin. Signalis ergo sum. Om du någon förstår det. Men min korta fråga är, finns det helt enkelt en imperiegen i den ryska politiska rasen? Som ni aldrig blir av. Tack för dessa frågor. Då gör vi så att Mats, du får sista ordet. Så vi börjar med Jan här. Finns det en imperie igen? Jag hade faktiskt i det papper som Mats ska få, det jag refererar boken, skrivit till för hand rysk skräck. För mig har, och det har lite samband, för mig, jag är uppväxt i Trollhättan i Västsverige, där jag vet inte om det har något samband, men rysk skräck har en annan innebörd. Nämligen, alltså den är genuin. Talar man om rysk skräck, så säger jag, och så hänvisar man till vad ryssarna gjorde, inte minst här i Stockholmstrakten i historien. Brände, plundrade, skövlade. Detta kompletterades så småningom då i min hemstad med, som ju då har en lång industritradition, men väldigt vakthållning mot den nya stalinism och rysk kommunism som dök upp. Så att, det är nog säkert inte någon gen, men det är uppenbarligen så att någonstans har det satt sig en bild i alla fall av en rysskräck som inte bara är ett sätt att liksom förklara undan, som inte är en undanflykt, utan som av åtminstone min föräldrageneration upplevdes som väldigt, väldigt reell. Men som sagt, säkert ingen gen, men Nej, det finns säkert andra med medicinsk kunskap, men visst finns det en historisk bild, jag tror det var Mikael som också nämnde det, av Ryssland före liksom Sovjetunionen, tsarväldena, som man lätt kan ändå få bilden av att den delar av den historien lever faktiskt kvar och har överlevt både Sovjettiden och stimulerat kanske, vem vet, och finns möjligen kvar nu också. Jag vet inte, det var inget bra svar, men det är någonting där som gör en lite fundersam. Ja, gör det. Vilken? Jo då, det finns en imperiegen, inte ärftlig, men just i form av en självbild. Det är ett stolt folk, stolt nation, och som har passerat en epok av förfall och förnedring. Och man ser framför sig hur man liksom ska återupprätta fornstora dagar. Det är inte svårt att förstå psykologin i det, tycker jag. Och det driver säkert en del av utvecklingen. Och historiskt så har alla små länder som randstater till ett imperium haft anledning att vara lite oroliga. Och oron är direkt proportionell mot avståndet till imperiet i fråga, vilket gör att de baltiska länderna och Finland har haft större anledning att oroa sig. Mats har ju ett kapitel i boken som handlar om Finland och de olika uttryck som debatten och förhållningssätten tar sig i de här två länderna. Och det är ju bara att konstatera att alltså, vi har ett jättestort problem. Det problemet har en del fördelar i sig, men det är ett problem, och det är att vi har haft fred så länge. Det gör att diskussionen i Sverige, både de säkerhetspolitiska utblickarna och de försvarspolitiska besluten, har något väldigt rosenkindat över sig. Det blir ett annat allvar om man tillhör en generation där föräldrarna faktiskt var i krig med den där stora mäktiga grannen.
Nu önskar jag mig inte något krig för att tagga upp vår planering. Jag vill gärna understryka det så att det inte uppstår några missförstånd. Men du, har du någon syn på det när det gäller just det här med Lettland? Vi hade frågeställare om Lettland. Ja, nej, men alltså, man ska inte ha några illusioner här heller. Det finns... all anledning för ryssarna att försöka påverka utvecklingen i Baltikum. Och man kommer att använda de instrument som står till förfogande. Och det är klart att den stora ryska minoriteten i Lettland är en sån faktor. Och mäktiga affärsintressen är en annan. Och det är säkert någonting som regeringarna i de tre baltiska länderna har anledning att fundera en del över. Därmed inte sagt att någon av de här länderna står inför något ryskt ekonomiskt maktövertagande. Jag tror definitivt inte att vi kommer att få se något av länderna lämna NATO. Men det är klart att man ska inte ha några illusioner annat än att ryssarna kommer att använda de instrument man har för att försöka påverka händelseutvecklingen och den politiska utvecklingen. Tack. Mats, nu har du chansen att säga det här. Tala utan att bli replikerad på dessutom. Jag tror inte riktigt på den här genteorin, utan vad jag tror på är att det nya tillstånd som inträdde med Lenin och ryska revolutionen, där idén om proletariatets världsdiktatur, alltså en sammanhållen teoribildning för varför sovjetkommunismen skulle segra, det tror jag är det som präglar än idag tänkandet. Inte på det sättet att man tänker likadant nu i Kreml som på Lenins tid, men på det sättet att man använder den här gamla självbilden, då vi kallar den för det. Alltså Putin har ju ersatt kommunismen och proletariatets diktatur med sin egen diktatur och nationalism, och till synes framgångsrikt ändå tryggat en plattform för att besjäla folket. Så den där liksom lite längre historiska genen ger inte så mycket för. När det gäller Lettland, jag har med den lilla scen i boken berättar jag om när jag träffar en rysk guvernör, Sodarenko, som är här på ett seminarium som jag ordnade i Europarådets regi, där hans sekreterare meddelar att man ska tala väl om ryssar om man vill göra affärer med dem, och man ska säkert tala väl om ryska affärsmän om man vill göra affärer med dem. Det var ju väldigt mycket diskussioner om Antonov och Lettland. Och för det tredje, we will never leave Latvia. Vi skulle inte tro att ryssarna tänker ge upp Lettland. Och det var raka puckar. Jag uppskattar det. Det är en fördel med ryssar ibland. Att man får raka besked. Det tycker jag är bra. Så det tror jag är läget i Lettland. Däremot så har ju faktiskt det lettiska folket själv visat att de inte vill ha den här korrupta utvecklingen. Det var ju helt avgörande för valresultatet senast. Så låt oss hoppas att valresultat är det som avgör utvecklingen i Lettland, så kommer det här att ordna sig rätt hyggligt. Även om det finns ett litet problem där, och det är ju att den ryska majoriteten i Riga har valt sig en rysk företrädare. Eller rysktalande företrädare. Ja, precis. Sådär. Så att, man blir ju lätt stämd om man nämner folk vid namn. Sådär. Det är ett långsiktigt problem. Till skillnad från då, nu är jag ju visserligen kommendör av Lettland, så jag ska tala väl om Lettland i största allmänhet. Men jag har också blivit riddare av den estniska Terra Mariana-orden. Och då får jag säga att jag tycker ju att esterna är fantastiska. De har en president som är en av Europas ledande statsmän, uppväxt i Sundbyberg, så han vet ju hur han ska utveckla sig. Och Lettland betalar för, eller Estland betalar ju för sig. Alltså, de når ju 2% NATO-målet för offentliga utgifter på försvaret. Så att, Estland ligger bättre till. Får jag sluta med att tacka för allt vänligt som har sagts? Så vi får sluta någon gång. Absolut. Det låter som på Oscarsgalan, men jag skulle också vilja tacka Anna Hamnegård som har varit redaktör för den här boken och gjort en fin liten bok.
det känns bra att ha ett förlag där man vet att man kan komma ut med såna här stridsskrifter. Det är inte så många förlag som publicerar sånt här i Sverige. Och det är också en del av problemet då, om man vill nå en lite bredare publik. Så att Anna ska ha tack. Och sen finns ju då boken till försäljning här ute. Det var där jag ska sluta. Favoritpriset 100 spänn. Och med de recensioner som ni nu har hört så kan ni ju inte gå härifrån utan den, eller hur? Nej. Tack. Tack så mycket.